Vi ska nu titta på uttryck och operatorer som är ytterligare en av de här grundläggande detaljerna i ett programspråk. Ett uttryck, om vi börjar där, så är ett uttryck någon form av fras som vi har i JavaScript, och vi använder de här uttrycken för att på något sätt kunna producera någon form av värde. Om vi till exempel tilldelar en variabel ett visst värde så är det ett uttryck. Om vi ber en funktion att utföra någonting så är det ett uttryck. Uttryck är av naturen ganska enkla, rakfram och simpla. Men vi kan då i JavaScript, precis som i de flesta andra programspråk, sätta tillsammans sådana här enklare uttryck för att bilda någonting större. Normalt sett så brukar man använda olika former av operatorer för att kunna skapa sig ett uttryck. Om vi till exempel tittar på exemplet här nere på sidan så har vi då summa är lika med 10 plus 20. Vi använder det här en operator, faktum är att vi använder två operatorer. Dels har vi operatorn plustecken och dels har vi en operator är lika med tecknet. Om vi börjar med operatorn plustecknet så täcker den sig att den vill ha två stycken tal som indata. De talen den får är våra två operander, det vill säga 10 och 20. Plus gör sin grej och adderar 10 plus 20. Då är vi klara med den delen. 30 står det där nu så att säga. Nästa operand är den till vänster. Är lika med tecknets operand säger det att vi ska ta det som finns på högersidan om är lika med tecknet och lagra det i vänstersidan om är lika med tecknet. Summa summarum, summa är 30 efter det att vi har kört det här uttrycket. De här operanderna kan nu naturligtvis byggas upp och göras ganska invecklade och långa och stora och så vidare. Det som är bra att komma ihåg då är att vi normalt sett alltid börjar att evaluera sådana här uttryck från höger till vänster. Som vi ser här till exempel så använder vi först höger till vänster association genom att vi först ger oss på plusoperanden och när det är utfört så ger vi oss på är lika med operanden. Så normalt sett så utvärderas sådana här uttryck från vänster till höger. Om vi tar lite fler uttryck då så har vi några exempel på sådana här. Längst upp så skapar vi först en matris. Det där är ett helt vanligt uttryck. Vi skapar oss en matris, en array av arrayer innehållande 9 stycken element. Hur det där fungerar kommer vi till senare. I den blå rutan så använder vi ytterligare uttryck för att skapa oss ett objekt med lite olika datamedlemmar. Vi skapar oss tomma objekt och vi säger att objekt ska innehålla olika saker. Huvudsaken är inte vad som står utan det jag vill komma fram till är att vi använder olika former av operatorer för att göra det här. Nederst i bilden har vi också en operator. Var square är lika med function return x gånger y. Ja, det där är också en operator. Vi använder uttryck för att skapa oss sådana här mer komplicerade former av uttryck. För att komma åt olika datamedlemmar i en sån här array eller i någon annan form av funktion så använder vi punktnotationen. Om vi tittar på exemplet där uppe så har vi då någon form av uttryck, .identifier. Det här är olika sätt vi kan använda oss av för att komma åt delar i en datamängd. Om vi nu har till exempel en array så kan vi då komma åt komponenterna i arrayen med hjälp av det här punkttecknet. I den röda rutan här så har vi då lite mer exempel på olika former av uttryck. Vi skapar till exempel ett objekt som vi kallar för O och ett objekt som vi kallar för A. Och därefter så plockar vi ut datamedlemmarna i de här objekterna O och objektet A. Funktionsanrop är ytterligare ett exempel på hur vi kan använda oss av uttryck. I den blå rutan här uppe så har vi tre stycken olika typer av funktionsanrop som vi har listat upp här. F0 är en funktion och 0 är argumentet. Vad en funktion är, det kommer vi till lite senare som vanligt.
I mittenexemplet står det math.max xyz. Där är math.max en funktion och xyz är argumenten. Även det här är olika former av uttryck som vi kan skriva. Vi kan även skapa nya uttryck med hjälp av notationen som vi ser nere i den orangea bilden. New object till exempel är new point som får in dataargumenten 2 och 3. På det här sättet så kan vi då skapa oss en punkt på något sätt i ett program med koordinaterna 2 och 3. Operatorer är ytterligare en av de här grundläggande beståndsdelarna som alla språk använder sig av. Man använder operatorer i ett programspråk som JavaScript för att till exempel kunna hantera olika former av uttryck. Det kan vara aritmetriska uttryck, det kan vara logiska uttryck, tilldelningar, jämförelser mellan olika operatorer och så vidare. Det som är värt att komma ihåg är att olika operatorer har olika prioritet. Det här är inget som är specifikt just för JavaScript. Alla språk har tilldelat olika prioritet till olika operatorer. Om vi till exempel ser på den blå rutan här, det står svar är lika med 2 plus 5 gånger 7. Som algebraisk regel så vet vi om att om vi ska göra det här så ska vi först ta 5 gånger 7 eftersom gångertecknet har en högre prioritet än vad plustecknet har. Dessutom har både gångertecknet och plustecknet högre prioritet än är lika med tecknet. Så det vi bör göra här är att multiplicera först 5 gånger 7 och därefter lägga till 2 och slutligen tilldela det här till variabeln svar. Olika operatorer har som sagt olika prioritet och vi ska titta på en liten lista över de här olika prioriteten. Det här är inte en komplett lista, jag kan börja med att säga det. Men den är ganska välfylld i alla fall. Det som kan vara värt att tänka på redan nu är det att när ni sitter och programmerar så behöver ni normalt sett inte tänka på vilken prioritet som olika operatorer har. Om ni bara tänker på vanliga algebraiska regler som ni har kunnat sedan urminnes tider så kommer ni faktiskt ganska så långt. Vi kan se till exempel att plus plus och minus minus operatorn har väldigt hög prioritet. Om vi till exempel har skrivit 3 plus 4, 3 plus a plus plus till exempel så kan vi då se att eftersom plus plus har en högre prioritet än plus så kommer vi först att utföra plus plus operatorn och därefter plus operatorn. Ju högre upp i listan en operator står, desto högre prioritet har den här operatorn. Det här är ingen lista ni måste kunna i huvudet, men den kan vara bra att ha som referens för framtida bruk, så att säga. Det finns vissa operatorer som kräver en operand, vissa kräver två och vissa kräver tre operander. Om vi tar plus plus operatorn så kräver den ju en operand. Det är inte så hemskt många operatorer som kräver just en operand. Men som vi vet så kan man ju skriva a plus plus till exempel eller minus minus b. Det här är en operand som behöver en operand eller en operator för att kunna utföra sitt arbete så att säga. De absolut flesta operatorerna är binära. En binär operator är en operator som behöver två stycken indataargument. Plusoperatorn är till exempel en sådan. Vi kan ju inte säga 7 plus. Det saknas liksom någonting efter det. Plusoperatorn, precis som många andra, behöver två operatorer. 7 plus 3 till exempel, det fungerar bra. De absolut flesta operatorerna är just binära. Men det finns i JavaScript en så kallad tertiär operator. En tertiär operator är en operator som behöver tre operander. Den tertiära operatorn kolon frågetecken är just en sådan som kräver tre stycken operander. Man tänker sig att man skriver ett uttryck, kolon, vad som händer om det blir sant och frågetecken vad som händer om det blir falskt. Den här operatorn är helt oläsbar i programkod och nu har ni sett att den finns, men det är ingenting vi ska använda. Den är fullständigt oläsbar och den borde förbjudas för att vara helt ärlig.
Om vi börjar då med plusoperatorn så är plusoperatorn lite speciell. Plusoperatorn som ni vet kan ju göra mer än en sak. En plusoperator kan dels plussa ihop två tal, men den kan även konkatenera ihop strängar också. Plusoperatorn fungerar på det sättet att om vi har två tal som ska ihop så kommer det naturligtvis att bli plus. Om vi har två strängar som ska ihop så kommer det naturligtvis att bli strängkonkatenering. Frågetecknen uppkommer om vi har någonting som är olika. Om vi till exempel har ett objekt så kommer objekt alltid att konverteras till en sträng. Om vi har en operand som är en sträng så kommer allt att bli strängar. Så plusoperatorn kommer att försöka att göra saker och ting till strängar. Om den inte lyckas att konvertera saker och ting till strängar så kommer det hela att konverteras till tal istället. Anledningen till det här är ju att plusoperatorn använder sig i väldigt hög utsträckning av wrappers och JavaScripts inbyggda funktionalitet för att alltid kunna typ konvertera saker och ting internt för att ge oss det svaret som vi troligen vill ha. I den listan vi har här nere på bilden så ser vi några exempel på vad som kan hända om vi använder plusoperatorn med olika former av operander. Sen är det faktiskt så att det spelar roll vilken ordning man använder plusoperatorn i. Om vi tar exemplen här i den blå rutan här. 1 plus 2 plus strängen blind mice kommer att använda sig av, den kommer att konvertera ettan och tvåan till tal och lägga ihop 1 plus 2. Därefter så kommer den att köra strängkonkatenering, så första plustecknet i det här fallet kommer att innebära att vi gör en addition, medan det andra plustecknet kommer att innebära att vi gör en strängkonkatenering. I det undre fallet så har vi använt parentesen som en av de operatorerna som har väldigt hög prioritet. Det som händer är att vi utvärderar parentesen först och främst. Vi lägger ihop 2 plus blind mice. Eftersom vi har en sträng med i bilden så kommer JavaScript att konvertera hela det resultatet till en sträng, det vill säga 2 blind mice. Efter det kommer den att köra det plustecknet som finns längst till vänster, 1 plus 2 blind mice. Och det som kommer att hända då är naturligtvis det att JavaScript kommer att konvertera ettan i det här fallet till en sträng. Eftersom den redan har en sträng att jobba med så kommer den att använda sig av strängkonkatenering för att summera ihop allting till 12 blind mice. I JavaScript, precis som i de flesta andra språk, så har vi möjligheten att hantera bitar. Som ni vet så är det ju en bokstav uppbyggd av 16 stycken bitar och vi har i JavaScript, precis som i de flesta andra programspråk, möjlighet att kunna operera rakt på dessa bitar. Vi kan med operatorerna som vi ser framför oss här, och, eller, XOR, NOT, hantera ord som om de vore strömmar av bitar istället. Vi har även möjligheten att kunna vänsterskifta och högerskifta ord. Däremot ska det sägas som så att man använder normalt sett såna här bitvisa operatorer när vi gör saker som ska gå extremt snabbt att exekvera eller vi har extremt lite minnesaria att röra oss på. I JavaScript-världen är det väldigt, väldigt ovanligt att man har de här kraven på sig att behöva gå in och grotta i bitarna. Så i JavaScript just är det väldigt ovanligt att man använder sig av de här operatorerna. Tänkte vi skulle ta lite exempel om. Är lika med tecknet finns i tre olika varianter vad det gäller JavaScript. Vi har först ett är lika med tecken som helt enkelt betyder tilldelning. Vi tilldelar till exempel i den orangea rutan tal till att vara 42. I det andra exemplet så har vi två stycken är lika med tecken och två stycken är lika med tecken betyder till skillnad från ett en jämförelse. I det blåa exemplet här så jämför vi om tal är 42 eller inte. Det är en jämförelse som kommer att resultera i antingen true eller false.
Vi kan i JavaScript även använda tre stycken är lika med tecken som är en djupare kontroll av likhet så att säga. Om vi använder tre stycken är lika med tecken så är det en så kallad strikt jämförelse. För att en strikt jämförelse ska bli sann så måste det vara exakt sant. Nu pratar vi inte att om jag använder bara två är lika med tecken så kan 41 vara sant och 43 vara sant och 42 också sant så att säga. Utan snarare är det så att datatyperna på höger- och vänstersidan om den här jämförelseoperatorn måste vara likadana utan typkonvertering. Så om vi efter typkonvertering kan få någonting att stämma överens, ja då behöver vi två lika med tecken. Men om det måste vara exakt lika, det vill säga att utan typkonvertering ska det fortfarande vara lika, ja då är det tre stycken lika med tecken som vi ska använda oss av. Tänkte vi skulle ta ett exempel på det där. Vi tar och deklarerar lite tal. Vi säger tal 1 är 42. Var tal 2 är också 42. Vi skapar oss en var tal 3 och tilldelar den värdet 0. Och sen skapar vi oss en variabel som vi kallar för tal 4 som inte innehåller något värde ännu. Om vi då jämför if tal 1 är lika med tal 2. I sådana fall så skriver vi ut på skärmen document.write och så skriver vi ut tal 1. Där skriver vi ut det. Tal 1 och tal 2 är lika. Så där, vi sparar och testar. 42 och 42 är lika. Det visste vi redan. Om vi tar och testar de andra talen. Om vi tar och testar tal 3 och tal 4. Tal 3 och tal 4 då. Så får vi ändra här också till tal 3 och tal 4. Nu ska vi jämföra här. Om tal 3 och tal 4 är samma kommer vi att få en utskrift på skärmen. Kommer vi att få det eller inte? Dags att pausa filmen och tänka till lite. Nu kontrollerar vi. Visst kommer vi att få lika. Tal 3 innehåller 0 och tal 4 innehåller ingenting. I JavaScripts är lika med värld är dessa två talen lika. Hade de innehållit några värden hade de naturligtvis inte blivit lika, men nu innehåller de inte några värden. Frågan är väl snarare om de är strikt lika. Om vi jämför talen strikt och kollar vad som händer. För säkerhets skull så tar vi väl och skriver ut vad som händer om de inte är lika också. Så vi kopierar den där raden och säger tal 3 och tal 4 är inte riktigt lika. Så där, vi sparar och vi testar. Som vi ser är 42 och 42 lika, det visste vi. Null och undefined är också lika, de innehåller inte olika värden. Däremot är null och undefined inte riktigt lika. Så här har vi ett exempel på när jämförelseoperatorn säger att det är lika, medan den strikta jämförelseoperatorn berättar för oss att de inte är riktigt lika.